Vilken gastkramande seger, berätta. Ja, vi lyckades vinna i sadden nu till slut då. Men jag tycker vi ska vinna efter 60 minuter också. Vi har ledningen och jag vet inte, släpper in några bilder på slutet känns som vi inte borde. Men skönt att vinna ändå liksom. Det känns som ni skapar väldigt mycket under matchen. Ja, alltså bara det också. Vi har ju lägen och gör betydligt mer mål än vad vi gör också. Så spelet känns ändå okej liksom, men ska sätta dit bollen också. Hur känns det att vara kapten Niklas Winroth? Ja, alltså det är väl inget jag hade räknat med på förhand så liksom, men jag ändrar inte så mycket på det jag gör, utan det är mycket delat ansvar i vårt lag liksom. Det är många som hörs och syns mer än vad jag gör, men jag är den jag är liksom, och du har bär binden idag, bara att ta snacka med domaren, så det är inga konstigheter. Kanske är bra med någon lugn idag, det var ganska hett där ute. Ja, jag vet inte. Det var inga domare jag kände igen, men jag tycker väl att de kanske tappade lite också. Samtidigt så det blir ju en ganska het match liksom, så men ja. Även om det var på övertid så är faktiskt segerraden intakt. Ja, faktiskt. Så det var skönt att bibehålla den och serieledning tror jag, va, inför jul, så att det är absolut jätteskönt. Hur kommer julen se ut för dig? Det blir nog ganska lugn. Så hem till Österås en sväng, lite ut till min flickväns familj i Rasbo också, och nej, men bara njuta lite tror jag. Skönt att få andas ut? Ja, verkligen. Det har ju varit ganska långt uppehåll redan, så. Men ja, lite julledigt är aldrig fel liksom. Sen om vi blickar fram lite grann, vi har ju Örebro borta. Ja. En match i mellandagarna innan Champions Cup, så den blir också otroligt viktig för oss då, liksom att sätta bitar inför Champions Cup då. Så att det gäller ju liksom att hålla formen igång även om man är lite ledig så där. Och hur ska ni växla upp det här för Champions Cup? Växla upp. Jag tycker vi har alla nycklar liksom. Vi har många segrar på rad nu. Var länge sedan vi förlorade. Och där handlar det liksom om att vinna matcherna. Sen hur det ser ut, det spelar mindre roll. Vi ska ta en medalj där liksom, så är det.